PTS har ett uppdrag att arbeta för digital inkludering. Och med det menar vi att alla, oavsett funktionsförmåga, ska kunna ta del av digitaliseringens möjligheter. Innovationstävlingarna är ett av de sätt PTS använder för att främja digital inkludering. Tävlingen Bäst i branschen syftar till att få fram tillgängliga och användbara webblösningar, information och applikationer som gör att alla användare kan ta del av informationen eller använda applikationerna. För många personer så innebär digitaliseringen en enorm möjlighet att ta del av nya tjänster och webbplatser. Men om de här tjänsterna och webbplatserna inte är utformade på ett tillgängligt sätt och alla inte kan ta del av det, då kan det istället bli ett hinder. Vinnarna i den här tävlingen har på olika sätt visat på bra förslag på användbara och tillgängliga webblösningar och applikationer. Och de utgör jättebra exempel för andra på hur man kan skapa tillgänglighet och förhöja upplevelsen för alla användare. Det är PTS jätteglada för.